Jag har försökt förklara för folk att det händer grejer här nere. Mm. Sidovagnshojen. Den har jag också fixat lite med. Men alltså, jag kommer ner så har du byggt en hel släpvagn till den. Ja. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Hur är läget? Jo, det är väl bra. Mm. Bra. Hur går det för dig då? Ja, nu funkar det. Det blev en märkbar skillnad. Jag har ju till och med varit ute och kört i, ja det var ju 30 plus grader. Sista resan jag gjorde då. Med den nya kylan. Och han la sig på 90 grader då. Lite över vad jag hade väntat med, men han klarade det utan några problem. Och det var i kö. Så länge man körde på landsväg då låg han på 82, 83 grader hela vägen. Så nu funkar det. Det var aluminiumkylare som behövdes. Och han prydde sin plats med. Passade ihop med motorn och det här. Jag var ju inne på att jag skulle måla den svart då, men nej. Då försämrar du kylningen också. För har du ren aluminium, det kyler mycket bättre när du har massa färg på. Så det fick vara så. Sen finns det väl lite man kanske kan putsa till lite svetsar och sånt där. Men det får vi se, det tar vi längre fram om det skulle behövas. Nu vill jag ju pröva så att det verkligen fungerade. Och det gör det. Så det är ju skönt. Sen gjorde jag ju även en annan ändring för från början då när jag hade byggt om den från början. Då hade jag ju vänt på flödet på vattnet. Så att kylvattnet kom först till topplocken och sen ner till själva motorn. Och så är det på de nya motorerna, LS-motorerna och de här har ju det systemet. Så då tänkte jag, ja men jag prövar det. Men jag tror inte det funkar så bra på en sån här motor. För med det med insuget och det här, då får du inte rätt flöde. Det är svårt att få till det. Men då skulle man haft två stycken pumpar. Man kör en höger sida och en kör vänster sida. Men nej. Jag ändrade tillbaka till originalflödet om man säger. Det har väl gjort sitt till. För risken är ju att man kanske får ena sidan håller temperatur medan den andra blir för varm. Men det har jag ju kollat med sådana här lasertermometer och de ligger exakt likadant. Så att det funkar nu. Ja, för här är ju de nya gavlarna då. Det gick ju inte att använda de gamla för det var ju i metall eller järn då. Så det har jag ju bockat då i aluminium och gjort och sen svetsat fast det. Och så har man ju då riktiga fästen för fläktarna. Och så blir det stabilt på sidorna här med så att han är väldigt stadig nu. Ja, höjden här, det blev ju ungefär samma. Jag maximerade den här så att jag fick så lång som möjligt. För den här är lite längre än den andra, så den förra gick nog ungefär hit. Och då fick jag ju kolla noga så att inte det gick emot i huvudet här uppe. Då la jag som modellera ut i kanterna här, en klump. Stängde igen, så jag har en halv centimeter till godo. Så det är på millimeter. Jag kan inte liksom sänka ner kylan så mycket mer, utan den har ju sin bestämda plats. Där nere. Så det hade ju varit mycket svårare om jag skulle kottat ner. Då hade man ju fått kotta de här gavlarna. För det går liksom inte gå in här och försöka göra någonting. Det blir alldeles för komplicerat. Och sen är den ju lite välvd som är så att locket var inga problem. Utan det är ju de här kanterna som kan ställa till det. Och i värsta fall hade man ju fått skära av och svetsa igen och göra en liten avhuvning därvid. Det här är ju samma som jag hade från början. Jag gjorde ett litet fäste här då som jag kunde skruva fast. Den satt direkt här på förut. Och sen har jag ju då fått kapa ur lite i karossen här. Och det var ju för att maximera bredden. Men jag ville inte ta mer för då var man inne i den bulten. Och den är ganska viktig för att hålla kvar mittensektionen här. Så det här är max som jag tycker att man kan ta. Och sen har jag då även gjort de här fästena för fläktarna så att de sitter stadigt. Så de får ju rum med båda två. De har ju satt så högt upp som möjligt också. Så att de får frisk luft här framifrån. För här blir det lite dumt när luften går in här. Det blir lite förträngningar där. Så här inne sitter ju då den här datorn som jag fick byta ut. Den ser ut så här. Och då visar det vad det är för temperatur och allting. Så den här lilla dosan, den
De skjuter hela temperaturen. Sen jag började med de här elektriska pumparna så har det nog kommit med 4 olika datorer. Och det har väl varit lite, ibland har det fungerat, ibland inte. Och det här är väl den bästa versionen än så länge. Den har faktiskt fungerat väldigt bra. Nej, och sen nu det sista här nu så har jag ju ett par cut-off, kallas det ju då. Klaffar till avgassystemet så du kan öppna och släppa ut avgaserna innan ljuddämparen. Det donar gott. Ja, det har ni ju sett på de andra filmerna. Men de fastnade ju upp ett läge. Oj då. Mm. Det var inte så bra. Men de har ju varit med länge, de där rackarna. Alltså de var en elmotor och hade ju sotat igen, eller man ska säga det hade blivit för varmt. Och någon hade lossnat och lite så här. Så att jag plockade den alltihopa. Plockade sära, rengjorde det och fick byta ut en del delar. Jag hade en extra som tur var som jag kunde använda delar ifrån. Så att nu fungerar det igen. Det är lite för dålig kvalitet på de där. Alla de där tycker jag är dåligt. De är inte gjorda för varmt, kallt och att det vibrerar. Jag har ju varit med och satt på andra bilar men jag tycker det håller inte. Det är för stor påfrestning. Dels är det vibrationer och sen blir det väldigt varmt. Och så blir det kallt och så blir det varmt. De där små elmotorerna, de har svårt att överleva. Oj. Det är mycket nu. Ja, sen, jag har ju städat här inne. Mm. Och utanför mig framförallt. Där var ju riktigt. Den har nog samlat på sig i 20 år. Den högen är ute med plåt och allting. Och då kan man ju tänka på den här. Det är ju den gamla skuffluckan till Willysen, den har jag ju, den har jag inte slängt. Jag tyckte den var för bra för dig. Lite skräp, men han är, det är banne med inga rosthål i han. Han har ju klarat så här på det ytrost är det lite på honom. Så den här, är det ingen här i Sverige som behöver han så ska jag nog försöka kanske sätta ut den på eBay. Det är ju inga stora pengar i en sån här, men är det någon som behöver den så är det ju jättebra. Jag tycker det är synd att slänga en sån. Jag har ju använt handtaget, lampan är också samma som det satt på kupén. Emblemet har jag kunnat använda och det är skylthållaren. Det gick också att använda. Så jag har ju använt så mycket som möjligt utav originaldelarna. Och det var ju samma grejer på sedanen och kupén, de använde ju samma grejer som handtag och lampor och allting sånt. Men hur många Willysar fyrdörrar tror du det finns i Sverige då? Vad jag kan komma ihåg så finns det väl 3 och fanns nog 2 stycken som var renoveringsobjekt, men jag vet inte hur det har gått med dem sen. Jag har ingen uppdatering på det faktiskt. Men kupé har aldrig sålt snarare i Sverige, utan det var 2-dörrars sedaner och 4-dörrars sedaner. Och hur många det kommer jag heller inte ihåg exakt hur många det var, men den jag köpte bilen av hade mycket uppskrivet vad som fanns och inte fanns och hade telefonnummer och sånt där, men jag prövade väl att ringa något telefonnummer, men det var så länge nedlagt. Så gammalt var det. Jag har försökt förklara för folk att det händer grejer här nere. Mm. Sidovagnshojen. Den har jag också fixat lite med. Men alltså, jag kommer ner så har du byggt en hel släpvagn till den. Ja. Eller byggt om, rättare sagt. Ja, men ändå. Det här är ju en gammal, eller gammal och gammal, den var ganska ny, men de hade tagit en båtkärra och byggt om till biltransport. Visserligen för mindre bilar då, typ Magian, trehjuliga. Men det var ju då att de hade byggt om så mycket så den var ju inte besiktningsbar. Så nu har jag byggt tillbaka den till grundkonstruktionen. Men sen har jag lagt på dörrplåt och lite här då, så att man kan ha motorcykeln på. Och man ser ju här att jag har inte så jättemånga millimeter att gå på. Det är bra passform på den. För en sidovagn är ganska bred i alla fall. För det var rätt mycket arbete med det och kapa och hålla på. För de hade svetsat på förstärkningar till förbandelsen. Det var överallt. Nej, det gick till slut. Det var ju värt arbetet. Nu har den en egen kärra.
motorcykeln. Visserligen inte täckt då, men fan, lite regn och smuts, det klarar han ju av, så att det ska inte vara några problem. Solen skiner alltid i Karlstad. Ja, precis. Och det är där vi kommer att köra i så fall. Det kommer vi ihåg i manna minne. Och den är ju byggd för ändamålet och försökte göra det så smidigt som möjligt. Så vi har ju en ljusramp här bak som sitter med så. Sen bara lyfter man bort den. Så. Lägger den vid sidan av. Och sen får man ju hålla reda på de här så inte de försvinner. Och sen har man då de fästena här. De är för de här ramperna. Och då har jag gjort dem så de får rum i varandra. Så. Då tar de inte så mycket plats. Så där har jag då det fästet som man sätter i där bak. Den fick jag bredda lite eller sätta lite utanför, så då fick jag göra ett uttag där. Och sen har jag då även bockat dem lite i mitten här för att göra en förstärkning då. Så de här klarar den här motorcykeln utan några problem. De sviktar ingenting. Nej, och sen då när man lastar av den, då har jag med sådana som man lägger under hjulet. Så att han ska rulla. Två stycken. En framåt och en bakåt. Vinschen har ju ändrat med så att den sitter lite lägre. Den brukar sitta här uppe annars. Men nu vill jag ju ha den så att jag kan vinscha upp motorcykeln själv. Om motorcykeln skulle gå sönder så ska jag kunna vinscha upp den själv. Då har jag gjort en ögla här där jag kan sätta den kroken. Och den fungerar ju även som hållare då med så att den är på plats. Och sen har vi då även en liten låda där man kan ha remmar och lite. Nu har jag lagt i lite grejer som tillhör motorcyklen här, men här brukar man ju lägga remmarna och det annars. När man lastat av den. Kanske lite extra reservdelar med. Också egen tillverkning. Man lyfter ju upp kärran så mycket det går där. Och så dit med ramperna och då räcker det till. För att köra på motorcykeln. Så man kan inte ha den fastspänd på bilen. För då blir det för stor vinkel. Men man kopplar bort den från bilen. Höjer upp den så långt det går. Och då funkar det. Och när jag kör på motorcykeln. Ja, då blir det lite uppförsbacken. Men då har jag gjort. Där är handbromsen där. Så har jag den här specialan. Den sitter där. Vad är det där för någonting? Det är min egen uppfinning. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Handbromsklyka. Men då när man kör upp motorcykeln, kör in den i den här skålen då, så att det fixerar framhjulet. Då tar man bara handbromsen. Så. Då kan man pumpa lite. Då tar jag den. Så. Då kan man ju ingenstans. Och då kan jag hoppa av och så kan jag binda fast resten då. Annars om man inte hade haft den då är det risk för att cykeln rullar iväg igen när jag hoppar av den. Så den är bra. Den funkar jättebra. Men den har jag ju bara här när jag ska lasta. Den lägger jag i lådan där sen. För ska man ut och tävla och köra på banan då lär den ju trilla den därifrån. Så att den är bara provisorisk. Han står stadigt. Nej, så det är inte mycket mer att göra på den. Jag är ganska nöjd faktiskt. Sen får vi väl se om jag behåller den eller om man ska sälja den. Man får väl kolla lite. Finns det inga köpare, ja, då får man ju behålla den och ha lite kul med den istället. Men största problemet är att det tar plats. Jag har inte världens största garage, så att, tyvärr. Men det får vi se. Mm. Hur då tänkte jag, då rundar vi av här då. Ja. Mm. Men det är ju så att jag har ju spannat ännu mer grejer. Ja, det finns. Vi hade en annan grej som vi började med redan 2021. Mm. Och spela in. Och du har skruvat lite igen när du har fått feeling och så. Mm. Så jag tänkte vi ska följa upp det också. Ja, det får vi göra. Så då tar vi nästa vecka då. Ja. Mm. Då säger vi på återseende. Ja. Hej på dig. Hej, hej.